Filip. Hej. Titta. Oj. Ja, det är Filip. Hej, hej. Vinka. Hej, Filip. Filip, har du sett någon bil idag då? Har du sett någon bil? Har du sett någon bil? Nej men hej. Ser du? Hej, hej. Ser du? Ja, där ute. Ja, bilarna är där ute. Passa så du inte faller. Du får gå ner. Sätt dig ner i soffan. Bra. Sätt dig ner då. Och säg hej då. Hej då. Vinka. Kan du göra slängpuss? Slängpuss. Det kan du. Puss. Så säger vi hej då.